Bertil syntes aldrig mera till hemma på gården och Bertilina dog ensam och fortfarande kär i Bertil. Slut. Oj, jag såg inte att du kom in. Hallå. Och välkommen till Pontus spelar Minecraft, eller som jag valt att kalla sig an, låt oss spela Minecraft offline med mig på 01. Idag så har jag då upptäckt att jag vågade säga Minecraft offline del 4 i avsnitt 5, vilket jag inte borde ha gjort. Det var dåligt av mig. Jag borde hålla koll på vilken del jag är på. Men det får vara så. Så jag tänkte nu gå ner och kolla om det har växt någonting i sugarcane-farmen. Ja, det har det. 3 stycken. I princip en ny bok då alltså. Så saknar man bara en, så har vi fullt. Eller då har vi en till bokhylla i alla fall. Så fullt är det inte riktigt, men ni fattar ändå. Ni förstår vad jag menar. Men jag vet inte, jag kanske borde klippa fån så att jag får in lite mer ull där hemma också. Lägga in ullen i en kista här på övervåningen. Jag har trots allt en sax. Eller ska vi kanske para fån så att jag kan få in lite extra mat också? Nej, vi tar bara klipp på dem. Behövs inte mer än så. Fick ihop lite extra ull där. Så vi tar och slänger i saxen igen. Och sen går vi upp på övervåningen och så lägger vi i ullet i den kistan bara. Tog bara första bästa. Då käkar vi upp lite kyckling. Trots att vi grillade det i förra episoden. Eller avsnittet, jag vet inte riktigt vad jag ska säga. Något av det. Alltså jag känner inte riktigt för att gå ner i den gruvan idag. Vi liksom bara kolla runt någonstans. Typ bara, jag vet inte, typ hitta någon gruva eller bara hugga lite trä. För jag funderar på om jag typ ska lägga till en del till här ute till höger på huset. Som liksom typ lite matsal och sånt, eller typ kök. Så jag tror bara jag hugger ner lite trä nu här i avsnitt 6. Så det tar vi och gör. Jag vet inte hur många träbitar jag behöver, för jag tänker ha mycket fönster i köket. Det kommer bara bli lika stort som våning, alltså en våningsplan. Så jag har inte riktigt räknat på hur mycket trä jag behöver. Sen vet jag att jag har, vad heter det nu, en sån granträ plankor, så att jag kan lägga golv direkt och tak, tror jag. Kanske jag till och med kan ha en liten balkong ute på det taket. Tror jag skulle kunna göra. Ha en balkong ut på det taket. Men jag samlar in lite extra sådana här så att jag kan få sådana här med i stängs eller så fences. Alltså staket. Och ha runt uppe på toppen av balkongen. Kommer inte upp riktigt på det dirtblocket. Ja, kvittar. Hur mycket tror vi? Vi har nästan 50, det borde räcka. Vi kan i alla fall börja bygga, jag menar, skogen är precis här. Så det är bara att gå tillbaka hit och bara hugga ner igen om det skulle behövas. Jag kommer att behöva dirt. Jag måste fylla in. Jag bara som jag hörde en zombie som morrar på mig. Vad kan han vara? Han har ute och gömmer sig. Ja, då får han väl vara feg då. Han kan få gömma sig. Jag bryr mig inte riktigt, jag har inte lust att slåss ändå, så får flytta på de blommorna.
får vi ta bara slänga upp lite trä snabbt nu då. Bara bygga en liten. Hur bred ska den vara? Ska vi köra på 5-6 stycken i den här? 6-7 stycken får den nästan vara lång. Någonting. Men okej. Sådär då. Så. Så vi bara fyller igen lite här med lite snabbt med trä. Så kan vi sätta dit fönstret sen. Gör vi det nu snabbt under natten och sen tar vi och fixar till och sätter in fönster imorgon eller i nästa avsnitt. Jag vet inte riktigt om jag har tid. Så kanske imorgon. Jag kan i alla fall kanske ut och hämta sanden imorgon. Om jag inte redan har tillräckligt mycket hemma. Där kom en liten zombie och ville klättra in till mig. Jaha, där ville den inte ens placera ett block. Nu vet jag inte riktigt vad som händer. Vad har hänt där? Jaha, zombien är i den. Jaha. Ja. Men, lillkompis. Du? Pullan. Bra. Nej, jag är här, jag är här, jag är här. Sådär ja. Sneak attack. Jag var tvungen att plocka. Sådär någonting. Och då var själva köket klart då. Ska vi bara ta och fixa resten imorgon. Så tänkte vi att vi går och lägger oss nu lite snabbt. Så får zombiesarna som inte sköta sitt under natten. Så får jag sköta mitt. Genom att gå och lägga mig. Ja, sådär ja. Då var det alltså dags att gå ner och kolla om vi har tillräckligt mycket glas för att bygga vidare på köket eller om vi måste iväg och hämta. 9 stycken och 4 glasrutor. Så då får vi ta och kolla. Vi borde få ihop till åtminstone 20 stycken sammanlagt. 20. Får vi se om hur långt det räcker. Räcker det en bit i alla fall. Då får vi ta och gå ut och hämta mer sand då. Vet inte om jag ska gå hitåt istället. För här känns som det finns sand lite där nere finns det sand. Och vi hämtar det lite snabbt. Så grillar vi den. Sen tar vi nu och avslutar avsnitt 6. Oj, skelett som skjuter pilar. Det är ju alltid kul när de jagar en med sina pilar. Hej, nu kompis. Skjut inte flopp med bilar på mig. Jag måste blocka den alltså. Du.
Ej, han borde inte träffa mig där. Står bakom. Försvann den häxan precis. Ja, kör vi. Ja då. Och en pilbåge också. Ja, fint då. Då kör vi och gräver upp lite mer sand då. Ja, det borde räcka med bara plocka 6 stycken så jag tar och droppar tillbaka lite mer. Så lägger vi en där också. Ja, då går vi tillbaka upp och ploppar i 6 stycken i ugnen. Shit, vad nära den zombie känns. Så tar vi nu, det är för nu tar vi göra dörren här någonting, inte i köket. Så där tar vi och kapar ut sån här. Oof. Så jobbigt det är, jag har precis fixat det glaset. På bara ett par episoder sen. Slänger in helt om sanden där och helt om sanden där för att få den klar så snabbt som möjligt. Jag hade tre glas kvar. Jag hade tre glas sen innan. Ja. Kvittar väl. Fick jag plats med mer kulor sen där i alla fall. Tar vi och planterar några sådana pioner här ute någonstans också. Kan fåren få ha här. Får fåren en där. Ja, vi får planera den precis på vid. Sen där, så har fåren fått ull igen. Så medan den ligger i ugnen så tar vi och klipper dem bara lite snabbt. Sen tar vi och avslutar avsnittet. Vi kan göra det här inne i får. Så vi tar Bruno. Ja. Men för att inte springa med saxen i handen så tar vi och säger... Oj, pil i benet. Ja. Men då tar vi och säger hejdå.